Välkomna. Idag är det 25 dagar kvar till Europaparlamentsvalet 2024. Den senaste mandatperioden i Europa har präglats av tre trender skulle jag vilja säga. Rysslands anfallskrig mot Ukraina, en auktoritär våg bland medlemsländerna i Europa och i EU och en explosion i den digitala lagstiftningen som kommer in i fler och fler politiska områden. Och om det är något vi behöver nu så är det politiker som med kunskap och energi försvarar de rättigheter som är helt fundamentala i en demokrati. Politiker som förstår digitaliseringen och hur den påverkar alla politiska områden. Från säkerhet till arbetsmarknad. Och därför går Piratpartiet till val under parollen "Vi lyssnar på dig, inte av dig". I Europaparlamentet så kommer vi att kämpa för att stoppa chat control och att lagstadga rätten till krypterad kommunikation. Istället kommer vi jobba för evidensbaserade, effektiva och proportionerliga lagstiftningar som stärker demokratin. Vi kommer också kämpa för en balanserad reglering av artificiell intelligens och den digitala marknaden. Vi ställer krav på transparens och ansvarsutkrävande. Och vi vill jobba för en stark, konkurrenskraftig marknad där företag kan startas och växa. Vi kommer fortsätta kämpa för ökad transparens och bekämpning av korruption i EUs institutioner för att våra skattepengar ska ge värde tillbaka. Slutligen kommer vi jobba med ett stärkt cyberförsvar och cyberförsvarssamarbete i EU. Vi kommer fortsätta jobba i den gröna gruppen som Piraterna har tillhört nu i 15 år med klimatarbetet och miljöfrågorna. Vi kommer också jobba för att behålla det nationella självbestämmandet när det gäller bland annat avkriminalisering och reglering av narkotika som just nu hotas. Vi vill också förbjuda barnaga i alla EUs medlemsländer och inklusive kandidatländer. Piratpartiet är en röst för demokrati, för frihet, inkludering och evidensbaserat beslutsfattande i EU. Därmed vill jag presentera våra affischer, valaffischer inför valet. Ska vi se om jag får med dem. Sådär, se om det syns. Vi lyssnar på dig, inte av dig. Jag ska också visa våra lite mindre. Där du den, skicka vidare. För att se till att vi har jobbar emot massövervakningen för att stärka integritet och se till att ha ordning på pengarna i EU och hitta lösningar för framtiden.